en vandringstur så finns det en del grejer som kan vara bra att tänka på vad det gäller packningen. Dels vad det är för typ av bärsystem. Att det finns ett rejält och bra avbärarbälte i midjan så att man kan få det stöd man behöver så att man inte bär hela tyngden på axlarna. Ett vanligt misstag tror jag när man börjar packa för första gången det är att man stoppar alla tunga grejer i botten. Och där är det bra om man tänker lite tvärtom, att man kanske börjar med lite bulkiga grejer som man inte använder under dagen alls, till exempel en sovsäck eller ett liggunderlag. Och sen kan man bygga på. Tältet är också en sån här grej som man måste tänka på hur man placerar i säcken så att man lägger det med jämviktfördelning så att det inte blir så att man går med all vikt på ena sidan, för det blir också en väldigt jobbig belastning på turen. Så centrera det och lite högre upp i säcken är också bra. Köket är en sån där grej. Det kommer man behöva under dagen om man ska laga mat. Så att det är också bra om man kan placera lite högre upp i säcken. Sen personligen så tycker jag om att organisera i min säck så att jag har olika packpåsar för olika typer av grejer. Jag har en tät packpåse till exempel för underkläder och underställ. Jag har en tät packpåse för förstärkningsplagg. Allt sånt som är viktigt att man bevarar torrt under turen, det har jag i packpåsar som är vattentäta. Jag tycker att det är bra att det finns några öppna fickor på utsidan där jag brukar sätta min vattenflaska. Det är viktigt att kunna dricka kontinuerligt och därför så vill jag ha det väldigt lättillgängligt på utsidan. Sen tycker jag också att det finns en fördel om det finns några fack som är lättåtkomliga men gärna med dragkedja där man kan lägga till exempel sina skalplagg så att man kan få fram dem lätt om det börjar regna som nu. Det börjar snart bli dags att lyfta fram dem i säcken. Jag tycker också om att ha ett topplock som man kan öppna där man kan ha sina små pinaler. Man kanske har någonting lite gott att äta, kartan. Ja, det finns lite sådana här små pinaler som man vill ha. De tycker jag är bra att ha i ett topplock.